datorn så frågar datorn: välj kryptering. Hur ska jag kunna välja kryptering? Jag har ingen aning. Vet ni vad kryptering är? Jag vet inte vad kryptering är. Hur ska jag kunna välja kryptering? Jag vet inte vad, jag har ingen aning om det. Det enda jag kan om kryptering, det är sån jag lärt mig av att se gamla spionfilmer. Så jag skrev in: svalorna flyger lågt i skymningen. Datorn svarar: örnarna har landat. Det funkar så jävla.